Tjo, tjo, kanal. Nu är vi här igen. Och ska trycka i lite fett nu. Oj, det var en jävla liten pip. Och det behövs ju sällan något mycket. Men trycker i en rejäl dos i alla fall. Jag tar för vana att titta en gång i veckan. Så. Så vet man att det är gjort. Ja, vi kan väl rycka igång den där stackaren. Ja, vad det är med tomgång. Oj. Ja, det är blött idag, tyvärr. Det regnade under natten. Jag vet inte, några kommenterade om att det var röjt med dåligt tempo och att jag röjde för hårt. Jag vet inte. Men jag kan säga att jag röjt hårt. Jaha. Så bra tomgång på den. Det blev cirka en halv hektar röjt igår. På ungefär 4 timmar. Det är inte dåligt tempo, tycker jag. Och visar ju att sågen funkar för de där pengarna. Men. En del ska ju klaga och ha sig. Det är ju som det. Nu har jag tryckt i lite fett. Ska vi röja lite. Tjo. Tjo. Ja. Vet ni varför jag är så mån om att kapa i klingskyddet? Jo. Titta på det där. Där. Och där. Och så tänker ni original. Det är ungefär halva klinga. Och om man då tänker sig att man kör med ett original, då tvingar det att bara använda den främre delen av klingan och då är du inne i kastvinkeln. Och överdriver vi den så tar vi klockan 12 till klockan 3. Då har du ingenting att kapa med, va? Så att det är därför jag tycker att den ska reduceras. För att när du tar och sätter i sågen så här, då finns det för lite att kapa på. Så när du ska ta trädet så och så ska det gå runt, där är du inne i kastvinkeln. Och visst, man kan såga så där, men när de är den där dimension, då går inte det.
Så att det är inget större fel, utan det är bara lite sådana här små saker man får tänka på. Men det går ju att modifiera, som sagt. Och det går ju att skita i klingskyddad. Det har vi sett många som kör med. Så nu ska jag ta och röja på här, så får vi höras. Tidilu.